Mina medarbetare vet vad de gör och kan ta väl hand om både skådespelarna och om all rekvisita som vi har. Samt all inspelningsutrustning. Jobbet börjar bli klart nu. Och det är ju väldigt bra tycker jag. Jag kan inget annat än att lita på det som jag har. Vi ska vara klara. Har så lite tid, måste kämpa på än. Jag har det jag bad om, har ej råd med misstag. Ska vi någonsin nå vårt mål? Allt här är på plats, allt det som jag behöver. Teamet mitt och jag vet vår väg till vårt mål. Kämpat och snart är det över. Ska vi någonsin nå vårt mål? För jag vet att snart är det över. All den tid vi jobbat så hårt. Teamet mitt de vet vad jag kräver. Snart är det premiär. Because